Tjena, tjena, välkommen till ett helt nytt avsnitt utav The Crew Motorfest. Jajamensan, jag älskar det här spelet. Det är så jävla kul alltså. Jag älskar det. Så om du också tycker om det, glöm inte att trycka bilden, knappen, dela, prenumerera, skicka i beskrivningen. Det finns lite skyddsmörd, så kör vi. Jajamensan, det var faktiskt länge sedan jag spelade ett spel som jag kände så här, att det här spelet vill jag spela hela jävla tid. Det här är ett sånt. Så ja, vi ska köra lite. Vi ska fortsätta, jag har inte kört något mer, eller jo, sen förra videon har jag faktiskt gjort en sak jag ska visa här innan. Jag har fixat mina summit points lite bättre i alla fall. Inte dunder, men lite bättre. Vi ska se här, vi har den är lite bättre. Och den är lite bättre, för den hade vi 40 på. Så, grindat upp dem lite. Vi får se. Jag kommer släppa det här spelet successivt nästan typ varje dag känns det som. För att jag är så jävla taggad på det här spelet. Jag tycker det är så jävla kul. Så därför kommer jag spela in jävligt mycket videos på oss. Men så är det. Men ni kommer ju även få en annan video också. Så vissa dagar kommer det komma två. Och då hoppas jag att inte du klagar. För två videos, det är bättre än en. Mm-hmm. Det kan ni väl inte säga emot. Så vissa dagar kommer det komma två videos, vissa dagar kommer det komma en video. Det beror på vilka dagar jag känner för att spela The Crew, för The Crew, det kommer vara en prio etta för mig. För jag tycker att det är så jävla kul. Men det gör nog ingenting för er. Just det, jag skulle höja svårighetsgraden sen sista, det har jag inte gjort den. Vi får se hur svårt det här blir, eller hur lätt det här blir, eller whatsoever. Vi kör en jävla Ford Bronco nu i alla fall. Nej, jag gillar att de har programmerat så däcket ringen bak. När jag svänger då rullar den åt sidan. Alltså där rör sig G-krafterna. Det var coolt. Det var en liten extra touch på den här bronkon. För att jag inte är fan av bronkon. Men det låter så fjantigt. Det är bronko. Wow. Bronkon kan hoppa jämfota. Ta en bild du. Ta en bild om du tycker jag kör så fint. För att studsa med en jävla bronco. Vi måste höja svårighetsgraderna. För det här. There's no match for the kompis. Hell no. Och de här videorna kommer jag nog faktiskt släppa oklippta. För det är ett sånt spel som inte behöver klippas. Och jag är chattlevel på helt okej i alla fall känner jag så. Ja. Det borde bara tråkigt att typ klippa The Crew. För det händer någonting hela tiden. Så, The Crew kommer lämnas oklippta. Så de kommer bli väldigt långa, antagligen typ 30 minuter, 20 minuter. Mellan 20 och 30 minuter. Gissar jag på att de flesta avsnitten kommer bli. Jag har ingenting emot att sitta och rågrinda det här spelet. Because I love it. Det är så skönt degspel. Jag vet inte, jag tror jag sa det i förra avsnittet också. Man try harder. Men det är inte sån här. Alltså det krävs inte så mycket från. Bara att man kör. Man kör som en jävla idiot. Hell yeah. Nej men jag fixade mina score på summiten. För de var så jävla dåliga sist. Grejen var att jag behövde bara köra racen en gång till. Off cam när jag inte satt och snacka. Så gick de så brutalt mycket bättre. Det är skillnad när man snackar jämfört med när man inte snackar. Det är en jävla skillnad på hur bra man tar racen och så. Går att fokusera på ett annat sätt när man bara bränner på en schysst låt. Zonar ut. Bara kör. Så jävla mycket lättare det än att när man faktiskt spelar in. För då spelar man in. Alltså det blir sån jävla fokus hela tiden. Eller det blir sån jävla ofokus. Det ser jag kan inte prata. När man väljer att fokusera istället för att prata då. Zonar man ut. Ost. Den här videon har varit jättekonstigt chatter. Men jag hoppas att ni gillar den ni ser ändå. Och lägger en prenumeration om du är ny. Om du tycker om någon som snackar som är så in i orden. För det tycker jag om att göra. Prata. Det har jag alltid varit duktig på. Minns jag till och med. Det vet jag till och med att morsan och farsan. Eller morsan generellt har väl sagt att. De jävla snackpås när jag var liten också. Jag vill hålla kvar. Jag får ta lite skåva. Nej, det har jag inte. För jag är inte duktig på att uttrycka mig korrekt. Jag är bara jävligt duktig på att snacka. Det är jag. Det ska man inte ta ifrån mig.
Den här Broncon var riktigt tråkig att köra. Finish! Finish the event. Det måste ju varit en street. Tycker jag. Det borde vi få streetdelar. Tror jag. Ska se. Kom igen då. Rally raid tydligen. Ja, jo. Säger sig själv eftersom att jag höll på och åkte på sand och grej. Då säger det sig självt att det borde vara en rally raid. Jag vet inte hur jag tänkte. Nej, vi behöver inte in där. Ja, drar vi till nästa race. Och där borta. Oj, nej. Nej. Trycker på knappar. Nu bränner vi igenom den där speedzonen. Med en streetcar. Kommer inte ge jättemycket score. Jag behöver ingen delad i streetcar. Jag vet inte ens varför jag gör det här. Men vi gör det. Vad ska vi ha? 170. Ja, jo, tack. Tjena. Volcanoes. Nej, men jag ska bara köra alla de där. Och klarar vi den här playlisten, då låser jag även upp så att jag kan få så här achievements grejer. Eller jag kan få achievements, men jag kan få grejer ifrån achievements. Om vi, jag tror det är 3 playlist man ska vinna för det. Och för att kunna fast travela så är det 10 playlist man måste klara. Det är jävla grind för att kunna göra det, men bara köra. Jaha. En Camaro. Jag antar att det är någon jävla lera race här. Jag har ju kört den här förut, men jag kommer inte ihåg den exakt. Jag vill minnas att det var något race som var så här otroligt jädra lerigt. Då vill jag minnas att det var en Camaro man körde. Blup. Oj, vi är svårt. Fan, vi bara kör på 3. Det är inte så jävla konstigt om jag tyckte det var lätt. Jag brukar köra på i alla fall 4. Nej, vi provar. Går åt helvete så får vi sänka. Jag är inte så jävla bra på att köra som det framstår. It's movie magic. Nej, det är inte. Som ni vet så är de här helt jävla oklipp. Let's do this. Det var inte det här racet som jag tänkte på. Det här racet tror jag... Tanken inte fanns med i... Det här fanns nog inte med i betan, tror jag. Känner inte igen att man kör en... Jo, kanske. Jag vet inte, jag är i kluven. Jag vill endast minnas ett Camaro-race där man körde... En rallybil, liksom. I dynglera. Ha. Och inte knuffas. But I do it anyway. I do anything to win this race. Orkar den här sladda? Ja, ah, lite klinisch. Ah, ja, nu är det lite derp i alla fall. Nu krockar vi lite. Det är inte för enkelt. Det är nästan för svårt. Det är ett långt race. Allting kan hända. Allting kan hända. Är det fint om där kör? Den kommer jag här på. Dynghäng. De bara så här tar kurvorna mjukt och fint. Ja, dyngskickar. Jag förlorar jättemycket fart på att göra det. Men det är fränt. Först att fräna och sen bredvid oss. Så brukar man säga. Först att fräna. Sen bredvid oss. Okej, nu ska vi se här. Man kan dra han här i luften. Man ska nossa i luften för då håller man ingen fart i luften. Tänk sig att det är från coachen, men det är tips från spelet. De säger det till den.
continues to make Hawaii. Because of her, we can witness the process of creation. Nu är det någon annan jag åker och tacklas med. Fan, hände han som låg etta förut? Vart en dålig förare plötsligt? I don't know. Jag blir så jävla girig när jag inte ligger etta. Lätt att jag gör åt helvete, för alltså jag försöker bara pressa om. Men sluta dra mig då, ditt jädra Nahua. Han heter så. Det lät som en svordom, men det var inte det. Jag kan inte hawaiianska. Det är sånt där dumma grejer jag får för mig att göra när jag har... Jag inte ligger etta. Nu tror jag faktiskt att jag har... tagit vatten över huvudet faktiskt. Jag tror jag har svårighetsgraden. Rocky flows of a few seconds ago has transitioned to a wet and fertile land. Det är vad man ska, om det går, prova att köra det här spelet med min mosa någon gång. Min mosaratt. Move. Nej, men det hade varit kul att testa. Tvivla på att den har stöd för mosa, men... Aj. Nej, jag tvivlar faktiskt på att den har stöd för mosa. Dra inte om mig då! Ah. Det här racet var jättelångt. Så alltså, vi har bara kört halvvägs. Det är ingen fara egentligen. Nu då. Men då ska du också nossa. Jag känner mig som i Fast and Furious. Monica, no! Back off. En dra av pipsvängen med dig. Nu är det full fokus. Kan jag sluta tackla ner i röven eller? Kan du släppa förbi mig eller? Kör för segt för min smak. Nu kommer han nossa om mig. Bara nu. Snart. Kommer han. Jag hade ju gärna sparat lite noss hit. Jag vet inte hur jag tänkte. Alltså så länge jag kommer en bit ifrån så är det lugnt. Jävla långt race, säger jag när jag i förra avsnittet satt och pratade med ett race som var en timme. Jag är ju inte ens i närheten av det där racet. Och jag vet, jag kör med ESP, traction control och allting sånt där. Fränt felet blir mycket skönare då. Det blir ett degspel. Det är precis vad det här spelet är. Ett degspel. Alltså inte ett bag, det är ingen bagarsimulator. Det är ingen simulator överhuvudtaget, det är arkadbilspel. Så jag sitter och sneglar på den jävla GPSen hela tiden för att se om han trappar in. It makes me nervous. Såja. Jag känner mig trygg när hela hans plupp är borta när vi bara ser en liten bil. Här borta kommer en ilsken kurva, kommer jag ihåg. För jag, jo, men jag kommer ihåg det här racet. Den här kurvan är riktigt jädra ilsken. Och som ni såg, jag sänkte farten otroligt mycket, men jag höll ändå på att dra åt helvete. It feels like the end. It is the end. Mm-hmm. And so you smile. And I did. Trycker vi på. Finish! Nice! I'm a fan of the volcano one. Finished event. Nice. Och det här var en... Vad är det här för typ av bil? En street. 600! Nice! Det är precis vad jag behöver för summiten. Det var liksom 600 delar allihopa. Vänta, vi har en... Vi har en liten treasure. Skulle tro att den är här ute.
Där. Alltså jag behöver inte dela till... Egentligen behöver jag inte dela till Street, men vi kör. Jag hade kunnat byta bil, men... Hålla på och krångla med det. Så, begår vi oss till nästa race. Och det är den jag pratar om. Okej, den här är pain in the ass. Nu tänker jag fan sänka lite på. Varför får vi bara 14%? Behöver vi ta rewind? Ja, här får ni se mina jädra noob-inställningar. Yes. Nej, jag vill inte ha den. Den drar ju ner igen. 23%, det får la duga. Dodge Challenger, SRT. Okej, jag trodde det var en Camaro man körde, men det var en Dodge. Dodge Challenger. Och så jävla bra när jag satt och spelade betan med polare. Varje gång hawaianen började prata med polare, bara, är det full finnel? Vad fan är det som pratar? Nej, det är hawaian som det pratar med. Ja, men det här låter ju som en full finne. Ja. Så må det vara. Okej, så man ska hålla sig ifrån asfalten. Nu ändrade vi aldrig svårighetsgraden, va? Ja, vi provar en gång utan att göra det. Eller ändrade vi den? Kommer fan inte ihåg. The less you know, the more you... Ja. Ju mindre vi vet, ju bättre känner vi oss. Men jag slog av ABS-jäveln jag har. Det gjorde jag. Den nöp där när jag bromsade. För mig att... Jag hade på helvete problem att köra den här banan. Jag körde med polaren när vi körde... körde betan. Jag tror även... Om ryktena stämmer att man ska kunna testa det här gratis i 5 timmar under helgen. Eller från och med imorgon. Från och med 14:e. Man typ kunna prova spelet 5 timmar totalt. Och allting du gör i de här 5 timmarna sparas. Så är det så att du vill prova spelet. Du vill köpa det. Då har du din chans i helgen. Eller inte. Jo. 14 till 17 tror jag. Eller någonting sånt. Jag har inga exakta siffror sådär. Men man ska i alla fall kunna testa det på Ubisoft. I max 5 timmar. Och 5 timmar. Ni kommer märka att det känns mycket när man läser det. Men när man spelar spelet, nej. Jag tror jag körde 5 timmar igår bara. Och då skulle jag bara testa spelet. Nej, men om du typ vill veta om spelet funkar på din dator och sådär. Jag kör ju allting på max av 1440p. Så det är så max det bara kan bli. Och jag är ju konstant 60 fps. Det är tyvärr capat i 60 fps, men det finns en anledning till det. Det är att kartan är så jävla stor, så man måste liksom stabilisera spelet. Så det är ju capat i 60, men jag tycker inte det känns som 60. Det känns som att det flyter på bra mycket mer än 60 fps. Nej, men jag tänkte om ni vill testa om det funkar på er dator. Jag har ju ganska jävla bra dator, men jag kör allting på max. Jag har käften din fulla finne. Måste racen vara så jädra långa? Nej, gör egentligen ingenting. It doesn't matter. Jag vet inte om vi ska köra ett summit race idag. Beroende på hur länge vi har planerat att köra idag. Men det är väl 30 minuter kanske. Nej, men som sagt, The Crew. Vi kommer komma lite då och då. Typ nästan varje dag. Men det kommer komma när
Jag känner för att spela in. Oj, det där var dumt. Det var mycket dumt. Ni gör inget. Vi hade inte behövt ändra inställningarna. Eller svårighetsgraden. Det var nästan lite roligare förra racet när vi faktiskt hade någon att köra emot. Nu kör vi här själva längst fram. Helt saknad av konkurrens. Vi bara live in the dream. On our own. Going sideways in the jungle. Okay. This one's for the gallery. This one's for the gallery. Ja, det är klart man ska gå sideways. Han sa ju, go sideways in the jungle. And then I do. Ja, jag sa att det här racet var lerigt, va? It's very, very dirty. Sen får vi se vilket avsnitt som blir när vi köper vår första bil och kollar igenom bilarna som finns, bilutbudet. Tror att jag kommer spara lite på pengarna för, eller vi har ju redan köpt några bilar till summiten. Men det tycker inte jag att köpa egen bil, utan det tycker jag är så här nästan framforcerat att du ska ha de här bilarna. Okej, pappa. Vi har ju köpt några bilar i spelet. Men utöver det, när vi faktiskt går in och köper och stylar en bil. Se när det här blir. Och det här spelet, det är ju ett arkad som sagt. Det är ju inte en sim. Så det lämpar ju sig för de flesta. Alltså det är inte svårt. Räcker liksom, alltså det finns ju så mycket assister du kan sätta igång om du vill. Det är hur mycket assister som helst man kan bränna igång. Jag vet att det är vissa funktionsnedsatta som kollar på min kanal och de brukar undra, men klarar jag av det här spelet? Jag vet faktiskt inte hur det är med The Crew. Det beror helt på hur ditt handikapp är. Men, ja. Drar du på massa assister och då känns det inte så jävla, alltså. Det känns inte som att man behöver vara så jävla dundersnabb och sånt där. Det här var det lerigt, ja. Är det sån här lavasand eller vad fan det heter? DK! Sådär, ja. Nu tror jag inte att jag har så många kvar i den här playlisten. Jag tror det är två race kvar eller något. Det där måste göra rally raid, va? Eller vanlig rally kanske. Ja. En vanlig rally. Men det är bra att man kör med playlisten. Då får man lite delar i alla fall för de bilarna som man absolut inte har en enda del till. And that's good. Jag snart var den första mille. Det går fort. Kolla hur mycket vi har kvar av playlisten. Activities. Där. Okej, det är tre kvar. Det var mindre. Vi checkar det här. Vi gör så. Vi köper en bil för samheten. För det vi måste antingen ha Jeep Wrangler. Eller en DeLorean. Jag tror vi tar de här racen med Jeep Wrangler. För lite roligare att pilla på dem, tror jag. Så vi köper en sån. Det var inte jättedyr. Man kan köpa den i en bundle. Okej, den där behöver vi och den där behöver vi. Vi köper... Nej. Va? Tjänar vi nog på att köpa bundlen? 458. Jag vet faktiskt inte. Nu vart jag kluven här. Okej, den där kostar ju... Kan man inte se vad liksom blir individuella priset? Vad fan, vi köper dem för sig. Men tjänar så jävla mycket pengar ändå. Så det spelar ingen roll. Får bli svart. Finns inga rims att välja på. Boom. Jag tror inte ens vi kan styla den här bilen. För att jag tror att det här är en sån här...
ska man säga, inte konceptbil men temabil. De brukar man inte kunna göra någonting med. Just nu fick vi lite Railray-delar. Inget jättemycket, men någonting. Ska se, kan man customize någonting. Visual parts. Kan byta fälgar. Ingenting jag brukar göra. Och så kan jag byta bromsågsfärg. Det var det man kunde göra. Men vi har ju vanity items. Tänker vi ska ta, jag har ett par feta jädra mothers. Vi smäller på dem. Hård! Det är som en leksakskip. En nossen. Amerika. Man har en neon på den. Nej. Kantonen är svart. Lägga på turboljud på den. Yes, hell yeah. Det där ljudet som vi la på BMWn. Och Mustangen har jag också lagt det på. Bara för att dryga. Finns det, kan vi byta livery på den? Nej, men jag har lagt det där ljudet på Mustangen också. Bara för att haters gonna hate, typ. Alltså, det finns ju inte så där supermycket grymma liveries nu i början. Ganska flät. Jag tror faktiskt att vi kör på den här vanliga Rebellion bara. Inget avancerat, vi kör på den. Nej, men ja, jag kommer inte ihåg vad jag snackade om. Men vi kör det här racet och sen får det nog räcka för idag. Vi har spelat in i 26 minuter nu. Så. Och den här videon borde vara där om jag inte har klippt jättemycket. Vilket jag inte ska göra, har jag sagt. Ser ingenting. Hör ni turbon? Det är det där motorljud som jag fick i förra samheten. Jag älskar att man kan göra så alla bilar låter som en jävla turbobil. Jag gjorde det på Mustangen också, just because haters gonna hate. Jag ser ingenting. Det var väldigt mörkt där i skogen. Djungeln, menar jag. Skogen. Jädra jobbig bana. Hal. Hal är ordet jag söker. Nu har jag någon i röven. Han ligger på. Oj, oj. Hopp och studs. Nej, nej. Ja, han gjorde samma sak tror jag. Ser ut som det på kartan. Tjuter lite. Viner väldigt hårt om turbon här. Vad fan är det min tinnitus som spökar den? Så jag vet ingen. Jag har ingen aning om vart jag ens kör. Det är så jävla mörkt. Det där var dumt. Det där var dumt. Jag skulle följt vägen. Inte att jag kunde igena, men det där förlorar vi skitmycket poäng på. Alltså vi snackar skitmycket. Minst 20 000. Fan! Det är så hårfint. Nej, så vi förlorade nog 20 000 på den där jädra failen vi gjorde. Ja, ja. Bara köra om sen. Det här var inte så långt det här racet. Jag kanske en in på banan med det. Jättelångt där inte, men det var jävligt jobbigt för man ser ingenting. Hade jag inte haft de här brake linesen som inte hade där. Så hade jag inte haft någon aning. Alltså min hals. Jag har ingen röst kvar. Nu kommer han. Den där brake linesen hjälper mig väldigt mycket vart jag ska. Nej, det här kan inte bli bra poäng alltså. Det kan inte bli det. Det här blir skitpoäng. Alltså de ligger precis bakom mig. Tänker det borde gå snabbare om man kör på land, va? Jag vet inte vad, alltså jag tappade det helt. Det gick så jädra smooth. Och så tappade det helt när jag körde av där borta.
Hade en så jädra bra repa. Nej, det här borde inte ge någon bra score, tyvärr. Jag hade sånt flow där i början. Jag kunde liksom hålla stumt. Men bara tyvärr tappade helt. I lost it. Efter den här kurvan är sista. Nu är det bara bräna. Sväng då! För fan, biljävel. Nej, det här kan inte bli bra. 3.59. Alltså godkänt, men absolut inte bra. Jag blev det helt mysigt. Men om du tyckte om du såg den här videon, glöm inte att trycka på gilla-knappen, dela, prenumerera och kika i beskrivningen. Där finns inte schysst merch. Jag får absolut inte glömma att trycka på det. Bli medlem också. Så ses vi i nästa video. Tack och hej, Leo, för steg. Boja!